KKN presenterar stolt Blomsterkioskens experter i samarbete med Blomsterkiosken. Ja, mina vänner, det är ett ära att få presentera vår första expert, Bobbo Kronholm. Jaha, det här är mannen som alltid är på er sida. Det här är mannen som också har skalbaggen intatuerad på vaden. Det här är mannen som analyserar allt in i minsta detalj. Honom kan ni lita på. Ja, vår andra expert är ingen mindre än Anders Skallen Johansson. Det här är killen som gav oss... Det är vi som är KK. Sällan eller aldrig har väl en ramsa betytt så mycket för en klubb, och det är tack vare Anders vi har den. Anders, ja, han finns där alltid för er. Vår tredje expert är djurgårdaren och stockholmaren Magnus Elstadius. Den här killen eller mannen har tagit KK till sitt hjärta. Magnus, ja, han är aldrig rädd för att vara rätt fram och säga vad han tycker. Stort välkommen alla tre grabbar. Veckans gästtyckare är ingen mindre än vår arenachef Mikael Fransson. Ja, Micke, han har alltid sina åsikter klar och han står för dem. Hjärtligt välkommen Mikael Fransson. Kära tittare och lyssnare, KKN är tillbaka och framförallt är Blomsterkioskens experter tillbaka. Välkommen Anders. Tack, tack. Välkommen Magnus. Tack, tack. Och framförallt stort välkommen till vår gästtyckare, arenachef Mikael Fransson. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Idag saknar vi Bobbo som är på semester i Egypten, men vi ska väl göra vårt jobb ändå, grabbar. Alltid. Precis som killarna på isen. Ja, så är det ju. När vi träffades sist, då var det inte så muntra miner, om ni kommer ihåg. Då hade vi torskat, det var två raka torsk, och sen åkte vi dessutom upp till Mariestad efter och torskade igen, så det blev tre raka. Men nu har vi vänt på steken. Vad säger ni efter vi träffade sist? Ja, det är som du säger, att det känns som det är lite av en vändning. Dels upp i Mariestad som jag tycker vi skulle vunnit. Och, dels som idag, det var ju en helt klart spännande match med lycklig utgång. Ja, jag tycker det är en fantastiskt, fantastisk match. De gjorde en fantastisk match i Olofström också. Så att, jag som har förmånen att få träffa grabbarna på Teslabet varje dag. Det är fantastiskt goda killar och bra killar. Det verkar som det är ett lugn i laget nu. Så förhoppningsvis fortsätter det. Vänt och vänt, vet inte jag man kan säga. Vi har gett de andra lite handikapp först. Och nu kör vi. Vi vet att vi är mycket bättre än de andra lagen. Och det har vi visat nu i två matcher. Det kommer visa er de som är kvar också. Det hoppas vi verkligen, för det har verkligen onekligen sett bra ut. Det började se bra ut redan i Mariestad, ännu bättre i Olofström, och där fortsatte vi idag med. Om man då tittar lite på tabellen, Vita Hästen skenar iväg, som vi trodde från början. Men sedan blir det ju oerhört tätt och jämnt. Kallinge står kvar på 13, Mariestad står kvar på 12, Olofström upp på 13, vi upp på 12 och Kristianstad upp på 9. Det kommer bli ett, tror jag, ett race ända in i väggen, vad tror ni? Definitivt, jag tror. Det är så det ska vara. Det är då det är roligt. Och så måste man måste ju säga en eloge till Krif och KK som bjuder upp en riktig, riktig hockeymatch. Krif är inte dålig lag, det måste man ju ha klart för sig. Ja, Kallinge, jag såg det i min matchsammanfattning. Kallinge gör ju en riktigt bra match, det är bara det att Storbror är bättre. Ja, lugnare framförallt och stabilare tycker jag. Det var precis det jag tänkte säga som du sa, Peter. Det är kul att Kallinge kan göra en bra match, för annars har inte en chans mot Storbror. Vi är så pass mycket bättre än dem, så det är på alla platser. Ja, tabellen är ju som du sa jämn, och det var väl lite som jag förutspådde med att Vimmerby och Skövde skulle sladda. Så att, Om vi tittar på dagens match, vad är det som avgör den till vår fördel? Jag tror just att det var rätt tätt, om man ser till antal chanser, så visst hade Kallinge heta chanser, men inte så jäkla många, och målet kommer till på ett individuellt misstag egentligen. Alltså det stussade lite fel. Sen var det lugnt och stabilt tycker jag. Jag tycker Leinonen visar att han är väldigt bra målvakt. Han har kommit igen bra. Ja, men det är team alltid. Ja, för sig. Vi jobbar ju rätt nu. Förut gick vi mycket ut i hörnen. Nu går vi lite mer på mål och täpper av i mitten som när vi försvarar. Så det kan se jättebra ut. Sen tycker jag att vi tvingar Kallinge att ta avsluten.
där vi vill ha dem. Håller ni med om det? Ja, det stämmer. Det började likna förra året. Ja, stämmer. Stämmer. Jag tycker de gör det backarna. Alltså Jonas Karlsson är en fantastiskt bra back. Mm. Men jag måste ju ge en eloge till Thomas Kämpe och Oskar som trots att de har blåst lite ändå står stabilt, va? Jag tror det är jätteviktigt med långsiktighet och sådana här saker och att supportrarna är med och motgång. Men sånt som Jonas Karlsson och Roger Wahlqvist, de gör ju alltid jobbet, va. Alltså, och är ju stabil och så, va. Och forwards åker skridskor och ställer till oreda. Så att, nej, det ser bra ut. Det gäller ju vara på jobbet varje dag. Så är det. Precis som du och jag. Ja, precis. En botta som märks ju. Om säger så. Så är det. Bates har vuxit också. Mer och mer för varje match. Ja, redan i Mariestad var ju han, tycker jag, vår bästa spelare på isen. Även i Olofström, grymt bra. Och han gör en bra match idag, men jag börjar få lite brukskänsla över Bates trots att han är forward. Men alltså, jag tycker att han sprider det här lilla lugnet. Håller ni med om det? Ja, definitivt. Det gör han. Han gör en fantastisk klok. Han är så ohyggligt klok på isen också. Så att det som kan se ut som lite tafatt, det tar han ju oftast igen i nästa situation. Och det känns lite som att han kommer bli bättre och bättre ju längre säsongen blir. Han har börjat åka skridskor nu. Förut var han lite gled lite på blålinjen, men nu börjar han åka hemjobb upp. Ja, han jobbar ju hela isen. Och då gäller resultat naturligtvis. Ja, om medspelarna ska ha klubban i isen så blir det nog ännu bättre. Om nu tittar de närmsta två matcherna, för efter det så sammanträffar ju experterna igen. Men om tittar de närmsta två matcherna, då har ju vi nu Vimmerby hemma här på onsdag. Följt av bortaplan mot Skövde på fredag. Hur många poäng ska vi ta där för att vi ska vara nöjda? Ja, jag tycker det är 6 poäng som gäller. Visst, jo. Det står 0-0 när det börjar, men det, ska man vara med där uppe nu så får man inte släppa till några poäng mot Vimmerby eller Skövde. Nej, det finns ingen i det omklädningsrummet där nere som vill förlora mot dem. Så att, och sen om man ser nu Hans Ottinger och Emil Larsson och Söder, de krigar och jobbar och utnyttjar sin tyngd och sådana här grejer. Så det är många positiva signaler tycker jag som gör att KHK kan bli jobbigt för motståndarna framöver. Som det ser ut nu så behöver vi inte vara oroliga. Det är 6 lätta som kommer nu. Om vi nu ska skänka en liten tanke till Lillebror Kallinge här också. Tror ni att de kan vara med och ta en playoffplats också? Definitivt. Ja, det sa jag. Kommer de inte 7-8 så går de vidare. Det hoppas jag inte. Alltså man måste berömma dem. Alltså de är jättekonsekventa i sitt spel. De öser ju på så det ryker alltså. Absolut. Och det är jävla lågt det. Ja, du klagat mycket på domarna. Innan här vi, för de har hållit en otroligt konstig nivå. Men jag måste säga, domarna är inte bra idag heller. Alltså han silar ju mygg och sväljer elefanter. Det är svårt att döma en derbymatch. Han släpper ju för att det är derby. Hade det varit en vanlig seriemunk så kanske det har varit 10 utvisningar. Men nu är det lite åt bägge håll. Ja, det är lite åt bägge håll. Man är lite hemma i ögonen när man ser det. Man ser bara vad de gör på KHK-spelarna. Men KHK är lika också upp och slår och hugger lite. Absolut inte det. Jag menar att han är via mycket som är solklart. Jag tycker han höll en bra nivå. För killarna vill ju spela hockey idag. De vill ju inte bråka. Och det märkte han nog av. Så han höll en rätt bra nivå. Sen klart en domare gör misstag. Vad fan, han är inte mer människa än heller. Nej, så är det ju. Så är det ju. Men då så tycker jag att vi summerar del 1 så här, så är vi snart tillbaka med del 2 och då ska Mikael Fransson bli utfrågad av mig och experterna. Och fram till dess, glöm inte, you never walk alone, för vi som är KHK!